Let's go to get it over with. Just det. Sofie säger. Ja, hej. Är det Sofie? Ja, det är det. Hej Sofie. Jag vet inte om du kommer ihåg mig. Vi har träffats en gång i tiden, du och jag, för länge sedan. Mitt namn är Bo Sandelin. Bo Sandelin? Ja, Sandelin. Nej, Sandelin, okej. Vi har träffats och du... I vilket sammanhang? På Järva psykiatrin. Och jag var tvungen att leta rätt på dig. För att jag har ett litet bekymmer. Jag hoppas du kan hjälpa mig att lösa det. För att du och jag träffades, det var inte så många gånger som jag kommer ihåg. Var du patient eller? Ja, jag var patient. Ja. Jag var patient. Jag sökte för en neuros på den tiden, ADHD, och du lyckades påbörja ett arbete som någon annan läkare tog över. Men du lyckas få till en NPD-diagnos på mig, och jag har brottats lite grann med den här diagnosen, och jag anser fortfarande den är lite knasig. Va? Och, vilken diagnos var det? Narcissistisk personlighetsstörning. Det är ju en sån här diagnos som man helst inte ville ha. På den tiden så tyckte jag att det var väl ingenting, men det där är ju... Jag har ju själv hunnit sätta mig in i ämnet ganska mycket sen det här har hänt, och jag har förstått att det där är kanske lite fel diagnos för mig. Jag misstänker att vi kanske måste försöka göra om det här. Och i och med att du var den personen som var den som från början satte ut diagnosen, så måste jag ställa frågan till dig om vi kan vara behjälpliga av att försöka göra någonting och göra en omvärdering helt enkelt. Nej, men jag jobbar inte. Ja, jag jobbar inte längre så. Jo, jag förstår. Jag jobbar inte. Jag förstår vad du säger, men det är ändå du som var den... Jag har inte möjlighet, jag jobbar inte så. Så att du får vända dig till din psykiatriska mottagning. Jag vet inte hur du fick tag på mitt nummer. Så här är det, förstår du Sofie, för nu verkar som du backar ur kräftgång, och det var kanske det jag hade hoppats undvika egentligen. Så här är det. Vänta, jag har inte möjlighet att prata med dig. Jo, men vänta. Du vänder dig till din psykiatriska. Lyssna på mig Sofie nu innan du börjar kasta på luren som jag låter att du är på väg att göra. Ja, men jag kommer att lägga på luren nu. Jo, då ska jag förklara för dig. Närmast psykiatrisk mottagning. Nej, men du förstår inte riktigt hela problematiken, utan du tycker jag ska ta tid att prata med mig. För jag är varken hotfull eller otrevlig mot dig. Och just nu så tycker jag att du beter dig lite fel. Jag misstänkte när du skulle göra det, så därför har jag liksom... som du hör, som min ton helt städad, och jag försöker inte göra någonting annat än att försöka få till helt enkelt en dialog igen. För att jag har inte möjlighet att privat, jag har inte möjlighet att prata. Jag skulle hemskt gärna vilja veta hur det här är. Nej, vi struntar i diagnosen. Du kanske kan erinra dig om hur det hela gick till. Jag anser nämligen att... Jag minns inte hur det gick till heller. Jag jobbar inte kvar på den mottagningen, och rekommenderade att du vände dig till din närmaste psykiatrisk mottagning. Ja, men du, jag har inte patient längre. Jag ringer inte... Är det ingen egenskap av patient längre, förstår du? Nej, men jag kan inte prata med dig som patient, utan jag rekommenderar dig. Vilken är din närmaste psykiatrisk mottagning? Ja, jag behöver inte hjälp. Jag behöver se till att det här blir åtgärdat. Och så nu måste jag faktiskt öka min ton lite högre. Nu måste jag höja min ton, Sofie. Så antingen så kan du och jag hjälpas åt att försöka reda ut det hela, som det misstaget som begicks den gången. Eller så måste jag se till att göra det över ditt huvud. Men nu vill jag i alla fall vara så pass schysst att jag gav dig möjlighet att delta i det hela. Men du verkar ju vara på det viset att du har ingen lust att delta. Du ägnar åt kräftgång istället för samarbete. Så att i det här fallet så anser jag att det är lite synd, ärligt talat. Så att jag hade faktiskt hoppats på att få lite samarbete. Det var de två alternativen vi hade. Är du med på ett samarbete så är jag fortfarande i det löra. Annars så får jag försöka ifrågasätta din kompetens istället, och det vill inte du. Vad ska du göra för att om jag inte går med på dina? Vad tänker du göra? Ja, i sådana fall så är jag ju tvungen att ifrågasätta din kompetens, och det vill jag inte göra. Jag vill hellre ha ett samarbete så att vi ser till att få rätt sida. Hur vill du göra det då? Vad sa du?
Alltså, jag vill inte göra... Nu är det så här, jag har flera vittnen här som lyssnar på samtalet. Ja, vad det är bra. Du tänkte göra? Jag har tänkt ifrågasätta din kompetens som läkare om inte du försöker samarbeta. För just nu så tycker jag du är bara omöjlig. Jag ringer till dig i ett helt fredligt syfte och försöker få till och reda ut saker och ting som gick fel för 4 år sedan. Så du har många vittnen som helst. Så att det behöver inte vara orolig för att om du på något sätt känner dig hotad så kanske du ska ifrågasätta dig själv i sådana fall. För det här är ju ett typiskt beteende för en patient med NPD som känner sig hotad av ett fredligt samtal. Ja, okej, men så här är det. Du heter Bo Sundelin och du var patient i Stockholm för 4 år sedan och du fick diagnos narcissistisk personlighetsstörning och du är missnöjd med diagnosen. Ja, korrekt, helt korrekt. Nu börjar vi prata. Du ringer upp mig på mitt privata nummer nu och vad är det du vill? Jag vill att vi går tillbaka en liten stund i det som har hänt och funderar en liten stund på hur det hela gick till där. Vill du att vi ska ändra diagnosen? Ja, jag anser att diagnosen är fel, men jag menar det måste en läkare... Men jag tycker så här, du vänder till din närmaste ja, men vänta lite. Kontakta inte mig privat. Ja. Vänta. Jag har vittnen nu som lägg inte på luren, snälla. Jag kommer att få ta på ditt personnummer. Om du hotar mig så kommer vi att polisanmäla det här. Ja, jättebra. Det är jättebra så fint. Du får polisanmäla mig precis så mycket du vill. Du får precis anmäla mig precis så mycket du vill. Det är helt okej att du gör det. Men jag vill stå här fortfarande och försöka få hjälp med en diagnos som jag anser felaktig. Och i det här fallet så... men jag förstår dig. Men kan du vända dig till din närmaste psykiatrisk mottagning och i så fall få diagnosen ändrad? Ja, men du förstår ju att det här kommer upp på tapeten också ifall att det blir en omvärdering av diagnosen. Då måste jag ifrågasätta ändå hur det hela gick till från början. Har du till exempel pratat med mitt ex, Barbara? Jag skulle vilja att du vänder dig till din närmaste psykiatrisk mottagning. Ja, men det var inte svaret på min fråga, hörde du. Utan min fråga, hur kom du fram till diagnosen? För vad jag kan komma ihåg så var det 2 besök, ingen undersökning enligt DC, den där stora tjocka boken. Och ett samtal med mitt ex, och det var det hela som hände, va? Och sen så fick jag en diagnos med posten. Så för mig så är det ganska märkvärdigt. Jag måste sluta. Jag har annat besök nu. Vänd dig till din närmaste psykiatrisk mottagning. Lycka till. Hej då. Okej, som du vill.